Vaknar till strax efter sex och det är dags att ta sig upp. En urskön familjedag med stora och små i grupp. Men när ingen tittar på kan vi släppa alla krav. En blick från dig och att ordna sig. Vi tar ett steg för steg. Så länge vi försöker tillsammans klarar vi det med besked. Ett liv ihop består av allt av skratt men också gråt. Ett liv ihop är knappast perfekt. Det krävs en del förlåt. Den har vi släckat med, men skiner ändå grönt. I nöd och lust finns vi för vardag.